Jag minns det precis som om det var i morse som jag gick för att starta min Opel Kadett. Istället så stod där en splitterny Porsche och jag trodde att jag drömde. Trodde att jag drömde. Ja, ja, jag trodde att jag drömde. Trodde att jag drömde. Ja, jag trodde att jag drömde och då trodde jag rätt. Sen väckte min klockradio mig i min slummer. Varför är livet aldrig så dant? Att klockradion bara är något som man drömmer. Och det som man trodde man drömde var sant. Jag menar någon gång. Någon gång. Om bara någon gång. Någon gång. Om bara någon gång. Kunde vara en sån gång. Och tänk att hitta ett brev någonstans i räkningshögen. Att man var Peter Wallenbergs okände son. Och att han förutom att vara jävligt förmögen nu hastigt och lustigt hade fallit ifrån. Och att man fått ärva några hundra miljoner, ja då skulle jag köpa ett visst företag. Och sen skulle jag sparka samma höga personer som sparkade mig ifrån jobbet en dag. Jag menar någon gång. Det var en sån gång. Att få fylla sitt badkar med vatten och sedan förvandla vattnet till vin. Och sedan få älska med sin fru hela natten. Och hon skulle vara Lena Olin. Och själv skulle jag vara en ung Marlon Brando. Snygg och viril och en jävel till kar. Och ifrån New York och till Karesuando så skulle folk känna till vem jag var. Jag menar någon gång. Det var en sån gång. Om bara någon gång. Om bara någon gång. Om bara någon gång. Kunde vara en sån gång. Om bara någon gång. Kunde vara en sån gång.